23 ton Helena och Josef lånar 180 000 kronor för att renovera sin lägenhet. Amorteringstiden är 6 år och de ska göra en avbetalning varje kvartal. Årsräntan på lånet är 3,95%. Hur stor är varje amorteringen? Ska vi titta? Ska vi titta först hur många stycken amorteringen? Så det ska vara 6 år. Hur många gånger per år? Varje kvartal, så det är 4 gånger. Så har vi 24 stycken amorteringar. Så amortering. Får vi 180 000. Dividera med 24. Så har vi 180 000. Dividera med 24. Så får vi 7500. Varje kvartal. Kronor. Varje kvartal. Då måste jag skriva det. Vad är frågan? Hur stor är varje amorteringen? A. Det här är A nu då. B. Ser B. Hur stor är summan av de belopp som ska betalas till banken vid första inbetalningen? Så vi måste ha räntan först innan vi kan svara på frågan. Ränta är lika med kapitalet som är 180 000. Alltså inte amorteringen. Här är det hela tiden kapitalet. Okay, räntan har ingenting att göra med amorteringen. Kom ihåg den. Det är hela tiden lånet som har någonting att göra med räntan. 180 000 kronor multiplicerar med räntesatsen 0,0395. Så har vi 180 000 multiplicerar med 0,0395. Så får jag 7110. kronor. För att svara på den frågan, och då så har vi 7500 kronor och därmed nej, den här måste vi betala. Vi måste dividera, det här är per år. Så vi måste dividera den med 4 också. Därför det är kvartal. Vi dividerar med 4 så har vi 1777,5 kronor då. Så 1777,5 kronor. Så får vi. Det där med 7500. Så får de 9277,50 kronor.